Optimal komfort, befuktning. Din AirSense 11 från ResMed erbjuder funktioner för att optimera komforten för dig, vilket kan vara till hjälp när du vänjer dig vid behandlingen. Uppvärmd befuktning kan lindra några biverkningar som torrhet i näsa och mun. Om du vill använda befuktning måste du se till att befuktaren är fylld med vatten. Befuktningen justeras i menyn Mina alternativ. Om du har en uppvärmd slang kan du ställa in Climate Control till antingen auto eller manuell. När Climate Control är inställd på auto är temperaturen och fukten förinställd för att ge maximal komfort. När Climate Control är inställd på manuell kan du själv ställa in en specifik fuktnivå och slangtemperatur beroende på dina behov. Om vattendroppar samlas i luftslangen, vilket även kallas för kondensbildning, bör du överväga att sänka fuktnivån. Du kan även justera slangtemperaturen för optimal komfort.